Tjenare, tjenare. Varmt välkomna tillbaka. Ja, dags för en unboxing igen. På en, ja, en liten maskin ifrån Jula. Från den här Mech Multiseries. Den här röda serien. 18 volt. Ja, vinkelslip. Med borstlös motor. Ingår även en låda. Som den ligger i. Och lite lustig placering på handtaget tycker jag förvisso. Det är liksom här uppe. Ja, jag fattar inte grejen. Men det märks väl om det är något mer handtag under det här pappret som sitter här. Jag ska ta bort det nu när vi ska göra unboxing här. Så jag hoppas verkligen att det är ett handtag på ja, sidan också. Det är ju lite mer hanterbart då. Så. Ja, vi tar väl och ta bort det här pappret helt enkelt. Ja, det var ju en rea på den här då. 699 kronor. Ordinarie pris 999. Så det är alltså en rabatt på 30%. Och sådär. Nej, det är inget handtag på de sidorna. Himla lustig konstruktion. Jag hade väl haft ett handtag här istället. Ja, det kändes väldigt konstigt tycker jag. Okej, de har flera maskiner och det kanske är så smart av deras system att man faktiskt kan bygga ihop de här väskorna. Och sätta dem ovanpå varann. Inte en aning om det är därför det är konstruerat på det här sättet. Kommentera gärna om det är så att du vet det. Men vi tar och knäpper upp den här väskan. Annars känns väskan väldigt stabil och så här. Ja, lite plastig dock, men ja. Vi ska se då om vi. Det verkar ju onekligen som att det går att. Ja. Så var locket öppet, ja. Och det ingår inte batteri och laddare. Men däremot så finns det plats för två batterier tror jag och en laddare. Jag ska kolla om inte det här är för batterierna. Jo, visst är det det. Det finns plats för två batterier och laddare i väskan. Lite lustigt. En instruktionsbok i vanlig ordning. Och ja, vi tar och vrider upp den här lite så ni får se hur det ser ut. Så ser det ut då. Och ingick ju några kapskivor här. Och se hur många det är. Det var lite små. Svårt att få upp dem där. Ja. Ah. Ska vi se hur många kapskivor fick vi med. En kapskiva. Men det var en otroligt grov kapskiva. Jag har nog aldrig sett en så grov kapskiva någon gång. Ja. Den verkar vara 6 mm tjock. Det var nog helt sanslöst vad grov den där kapskivan var. Jag var helt övertygad om att det var fler kapskivor, men så var inte fallet. Ja. Sen har vi det här skyddet som ska till vinkelslipen. Låg i samma fack där kapskivorna låg. Och
Sen har vi då själva vinkelslipen. Står brushless här på sidan också. Så man kan inte missa att det är en borstlös motor. Och sen har vi då själva handtaget. Tre positioner stod det. Och vi kan ju sätta det här på sidan. Eller här. Och det är väl det vanligaste på de flesta vinkelslipar. Men det går även att sätta det här på ovansidan. Det har jag inte sett på någon vinkelslip tidigare. Men det är möjligt att de har börjat med det med på de flesta nu, det vet jag inte. Men ja, vi tar och skruvar löst de här muttrarna. Och sen tar vi och sätter dit ett batteri, tycker jag, och hör hur den låter. Det låter ju hästlängden mer när man ska kapa dem. Men ja, nu satt jag på ett 4 amperes batteri. Ja, det är lite vikt i den där. Men hur... Den lät ganska illa, får jag lov att säga. Kanske låter mindre när det kommer på klinga och allting det här, men... Jag vet inte... Det verkar ju inte som att det går att förvara den i väskan med alla grejer på. Och det tycker jag väl är lite tokigt faktiskt. Man ska vara tvungen att skruva sär den varje gång. Jaha. Det var någon grej här i handtaget också. Ha. I handtaget så är verktyget för att dra fast klinga. Det var ju lite lustigt. En lite lustig konstruktion, får jag lov att säga. Ja. Tydligen meningen det ska sitta där, ja. Ja, men som sagt, ja, vad ska man säga om den här? Det är inte så mycket mer ord om det här. Väldigt tokigt att det inte går att sätta i den i väskan monterad. Det tycker jag. Annars så, konstruktionen, det var väl... Kändes väl ganska okej. Verkar ju vara ganska smidigt att sätta dit den där. Vi tar och provar det. Bara viker ut den här sådär. Dit med den. Och drar åt den där. Ja, den sitter ju inte bergfast. Misstänker att man får lov att... Ja, det... Man får nog dra åt den här muttern lite mer. Innan. Men ja... Ser väl helt okej ut, tycker jag. Ser ut som vilken vinkelslip som helst egentligen. Jag har aldrig haft någon med batteri tidigare, men det är skönt att slippa sladdar.
Ja, det här jag sa om handtaget nu då. Fick jag faktiskt bekräftelse på att det är så man kan bygga ihop flera väskor. Det syns på gaven. Jag ska ta och visa ju det. Ett litet klistermärke där. Ja, nu speglar det sig. Det är svårt att se. Men ja, det syns i alla fall att man ska kunna bygga ihop flera väskor. Så då är det väl meningen att man ska ha flera ovanpå varann med flera olika verktyg. Och det är väl framförallt de här i borstlösa serien. Så har man typ borstlöst, då får man väl en sån här fin väska med. Det här är den enda jag har köpt som är borstlös, som haft en väska. Annars så har det ju ingått i något sånt här paket. Så. Ja. Men återigen, kul att ni tittar. Och ha nu en riktigt, riktigt bra kväll eller en riktigt, riktigt bra dag. Och varmt välkomna åter. Hej då!